Vad är det bästa med livet i fält? Ja, det bästa med att vara i fält, det är så mycket. Befälen är underbara och rotkamraterna är fantastiska och så maten är jättegod. En gång fick jag dubbla ransoner. Ja, det bästa med livet i fält är ju självklart solden. Den är mycket bra. Särskilt för högriskuppdrag. Och ja, vi har ju ytterst fördelaktiga kontrakt också. Man får se världen och göra sin plikt och dö för Cordovien en dag. Och sjukvården är jättebra. Jag har fått det många gånger, ibland flera gånger i veckan. Ja, livet har ju inte varit så himla lätt för oss här sen Cordoverna kom och ockuperade Jorgala. Befriade Jorgala. Jorgalien. Vad då, ska jag säga något mer? Ja. Ja, det är ju skönt att alltid ha luftunderstöd. Och dessutom behöver man ju aldrig ta de där riktiga skituppdragen. För det finns ju alltid någon annan som är desperat nog att göra. Vad är det bästa med livet i fält? Var det bra, eller? Ja, det är alltså vi som arrangerar Krigshjärta 9. Vill du också uppleva det bästa, eller det sämsta, med livet i fält? Så arrangeras Krigshjärta 9 sommaren 2019. Och Krigshjärta är ett krigslive i en low fantasy setting. Vi kommer finnas här hela helgen. De flesta har väl på sig rätt tröjor för det mesta. Kom och prata med oss, vi pratar jättegärna krigshjärta. Och är det så att ni skulle vilja se mer av det här, så ligger Directors Cut på hemsidan. kh9.se. Tack!